Pappa läser Den utsatte. Det regnade ute, tunga droppar från en järngrå himmel som gjorde utsikten från Mattias fönster otydlig och förvrängd. Glasrutan var kall under hans fingrar som följde spåret av vattnet som rann ner framför hans ögon där på andra sidan. Han kunde nästan känna det våta mot huden, känna höstens handstil, forna olösta gåtor som växte i takt med novembermörkret. Varför blev man lika förvånad varje år? Att det kunde bli så mörkt? Han vande sig aldrig vid det, ville inte tro på det. Söndagar var lika med ångestdagar. Ångestdagar var lika med sekunder, minuter och timmar då han önskade sig till andra platser och tider, då han lämnade den person som alla trodde han var, den han hade fått sig själv att tro att han var, och klev naken ut i sitt eget avslöjande sovrumsljus. Det här är jag, den som ingen vågar se, inte ens jag. Oformad av deras tankar och benämningar, deras händer kunde inte komma åt honom här. Han var utom räckhåll. Han var ensam. Han hade egentligen ingenting emot det, så länge han inte var ensam med sig själv. Han brukade småle sorgset när han formulerade dessa ord för sig själv. Känna med tungspetsen på betydelsen. För det var så det var. Bara han var någon annan, då skulle han inte ha något emot att vara sitt enda sällskap. Då skulle han kanske stå ut med sig själv. Han visste att han var föraktad och han knöt nävarna hårt. Då känslorna han alltid tvingade sig själv att stänga inne fick syre och började glöda inom honom, brände som 1000 eldar. Tanken på morgondagen tog tag i honom, fick honom att fasa inför människorna, inför mötena med dem och innebörden av det. Om de skulle se honom nu, se honom här i det bleka ljuset, patetisk och ynklig. De skulle skratta åt honom, hånle och med sträckta ryggar glädjas över att de hade någon att se ner på. Det var så det var. Så många gånger hade han fått det bevisat för sig. Man måste vara stark, annars trampar de på en. Han var ju så medveten om det. Han var mitt ibland det, en av huvudrollerna. Om det inte hade varit för honom hade skolan sluppit en massa bekymmer som ledde till åtskilliga missbelåtna miner. Lärarna hade sluppit lägga en förstående hand på en slokande axel, påminna om en kurator som man menade alltid lyssnade, och obehagliga samtal hade inte ringts. Men han visste hur man bar sig åt för att minska misstankarna. Han visste hur man fick sammanhållningen i klassen att se bra ut, hur man tvingade fram leenden. Hans föräldrar visste ingenting. Mattias gjorde vad som helst för att de inte skulle få reda på det. De skulle bli förskräckligt upprörda och han skulle väcka känslor som skulle förfölja honom med blickar och menande gester alldeles för lång tid. Han behövde hjälp. Men att träda fram inför alla, att berätta om allt som präglade hans vardag, det var något som krävde ett mod som han inte hade. Mattias orkade inte mer. Han kände det i varenda läm i kroppen. Hur musklerna släppte all sin spänning och hur hållningen sjönk ihop. Hur han försökte få stöd i sin egen famn. Han satt i fönsterkarmen och såg ut i bäckmörkret. Ansiktet speglades framför honom. Regnet rann som om det ville säga att det var okej att gråta. Som en tröstande inspirationskälla. Men Mattias visste, det är aldrig okej att gråta, inte i hans värld. Och därför gick han till sängs med torra ögon, som alltid. Och försökte innan han somnade att glömma bort vem han var. Bara för att klara av ännu en dag i skolan. Morgonen därpå förvisade han sig själv ytterligare från sitt inre och lät tankarna löpa endast på skalet av sig själv. Han höll sig till funderingar av typen, vad ska jag äta till frukost? Och vad har vi nu som första lektion? Och ignorerade minnena från gårdagen med en viljestyrka som fick honom att nästan glömma bort att det överhuvudtaget ägde rum.
Han fixade frissan i rasande fart och slängde slarvigt ihop skolböckerna innan han skyndade sig förbi sin mamma i köket som nynnade för tidiga julsånger och kastade sig ut i den vassa morgonluften. Med skor som tycktes vilja dra ner honom mot marken vankade han gatan fram och plötsligt kunde han inte längre svälja olusten. Några steg innan skolgården stärktes andningen och han kände den välbekanta verkande klumpen i magen. Men han uppmanade sig själv att skärpa sig, att fortsätta, och han banade sig genom havet av löv som virvlade runt omkring honom i gyllene färger. Tvingade sig att se framåt. Och han sa till sig själv, som han hade sagt så många gånger förut, att bara idag också ska jag stå ut. Bara en dag till. Sen ska jag berätta. Men han visste redan då hur lätt han skulle bryta detta löfte. Både imorgon, övermorgon och dagen efter det. Hur det bara skulle rulla på, som det alltid gjorde, utan att någonting förändrades. Utan att någon vågade träda fram. Ingen vågade, för man visste vad som hände då. Mattias öppnade grinden till skolgården, tog sig motvilligt igenom den och blickade upp mot byggnaden och ingången. De stod där och väntade på honom, som de alltid gjorde. Han var förberedd på det, för de gick inte in förrän han hade anlänt. Han såg nu hur de upptäckte honom och de flinade mot honom och mot varandra. Då han vandrade mot dem med en uppsyn som skulle utstråla säkerhet och coolt lugn. Låt dem inte se, tänkte han. Aldrig ska de få se vem jag egentligen är. Tja, Matte, utbrast Simon och dunkade honom i ryggen då han kommit tillräckligt nära. Och Måns flinade snillrikt bredvid honom. Mattias gav dem en lagom hård boxning på armen och sa: Fy fan alltså, jag är så jävla trött. Jävla måndagsmorgon. Måns snörvlade med håll. Ja, fy fan. Mattias fortsatte med en djup suck. Och den där jävla engelskkärringen, palla med henne. Fan, om jag haft hennes fula feta ansikte här hade jag spottat rakt på henne alltså. Ja, jävla äckliga läxor hon ger alltså, sa Simon och sparkade mot trappräcket. Vadå, så du menar att du faktiskt gör dem? Fnyste Mattias överlägset. Vilket fick Simon att genast vända sig mot honom och säga: Nej, nej, för fan. Men jag vet liksom bara, för jävligt. Han sänkte blicken och petade likgiltigt med foten i marken. Måns snörvlade. Mattias såg på dem och harklade sig. Jaha. De stod tysta. Ja, vad ska vi göra idag? Slängde Måns med en sur sig. Med den förväntansfulla blicken fäst på Mattias. Mattias flinade mot dem och gav ifrån sig ett kort skratt. Ja, om det jävla CP:t har orkat palla sig hit idag så. Han tittade från den ene till den andra, drog handen över hakan. De såg båda på honom, väntade på instruktioner så att de skulle veta hur det skulle gå tillväga. Hur hårt de skulle slå, vilka ord de skulle använda för att få den mest roande effekten och när det var dags att sticka från den kommande brottsplatsen. Mattias ville bara sjunka genom jorden, försvinna därifrån. Han ville inte vara med längre, men han var fast, för de lyssnade ju på honom. Det var han som bestämde, som gjorde upp reglerna. Han ledde dem in i fördärvet och de följde honom som godtrogna hundar. Lurade av det väldoftande köttstycket som låg gömt i fickan. För överallt där Mattias gick möttes han av inställsamma människor som letade efter någon stark att luta sig mot så att de själva skulle hålla sig kvar stående. Man sökte ögonkontakt, skrattade åt hans skämt, höll med om det han sa och erbjöd honom pengar till cigaretter när så behövdes. Men han visste att de alla i det tysta föraktade honom. För det han gjorde, det han fick att hända, det avskyvärda som ingen tycktes förmå sig att ta i sin mun och spotta ut framför allmänheten. Man vågade inte säga emot honom eller skvallra, för de var alla rädda. Det var Mattias som var klassens mobbare nummer ett. Och han hatade varenda dag av sitt liv mer än något annat.
Fan alltså. Han skulle behöva sin redig omgång idag va? Efter skolan, vi tar honom då. Mattias hörde sig själv säga orden och han såg de andra nicka mot honom med sammanpressade läppar. Vi tar honom efter skolan. Och med den överenskommelsen hängande över sig gick de in tillsammans. Och var och en tröstade sig med tanken på att det i alla fall inte var de som skulle ligga med ansiktet pressat mot det hårda gruset och andas blodbubblor. Det var åtminstone inte de som var de utsatta.